IT och internet har förändrat mycket i dagens samhälle. Inte minst i skolans värld. För barn och ungdomar är det naturligt att arbeta med digitala verktyg. Och undervisningen i den svenska skolan är på väg in i en digital era. Det glädjer för många. Men även om utvecklingen av digitala läromedel har gått fort har tyvärr användningen och distributionen av dem hamnat på efterkälken. Ju fler digitala tjänster en skola använder sig av, desto mer administration av till exempel inloggningar krävs också av skolpersonalen. Det här tycker vi ska vara mycket enklare. Skolfederation är ett samarbete mellan skolor och leverantörer av digitala tjänster. Vi fungerar som ett register där alla inblandade parter finns representerade med uppdaterad och korrekt information. Fast digitalt. Registret laddas hem av skolor och leverantörer och tar hand om de inloggningar som krävs när digitala tjänster ska vävas in i undervisningen. I praktiken fungerar det så här. Via skolans portal skickas en kod till läromedelsleverantören som visar var eleven befinner sig. Leverantören känner igen koden och identifierar skolan. Nu behöver de bara veta vem som vill komma in. Eftersom Skolfederation värnar om den personliga integriteten kan användarna identifieras med pseudonymer istället för personnummer. På så sätt förblir användaren anonym för leverantören. I och med att eleven redan är inloggad i klassrummet verifierar skolan dess identitet till leverantören. Allt detta sker på nolltid i bakgrunden och eleven kan enkelt fortsätta där förra lektionen slutade. Inga fler onödiga inloggningar. För många skolor är det enkelt att ansluta sig till Skolfederation. De har redan den tekniska miljö som krävs för att komma igång med användningen av digitala läromedel. Vi hjälper alla inblandade. Framförallt lärarna som får tid att göra det de är menade till, att undervisa.